67 år gammal här. Tur att det inte var någon semag här. Ja, tur. Den här är mycket finare. Finns fullt med semag på det här området. Ja. Så här är mycket fel för att vara allt. Typ gamla, det är sådana M-serie minne. Novell med en sån här motor har jag aldrig åkt i. Jag har aldrig åkt traction novell. I Sverige finns det typ bara hydrauliska noveller, element. Mm. Jag tror att vi kom hit då. Så jag tar mitt nummer. Så. Släpp. That's it.